i tub. Idag ska jag flytta den vite. För att jag ska göra en enkel service på min gamle chef eller kompis bil. Byta olja och filter på en XC60 förlåt. Nu får jag flytta den vite, men jag tänkte samtidigt passa på att berätta lite för er hur det har gått och vad som har hänt. Den är reggad och klar. Jag har fått reggskyltarna. Reggbesiktningen gick smått och fint. Det var inga som helst bekymmer. Här har jag fått papporna. Ni kan se. Detta var ju kontrollbesiktning. Här är reggbesiktning. Tyvärr fick jag inte filma som vanligt, men blank papper och blank papper. Och det var någon som skrev i kommentarsfältet att jag skulle vänta med att göra reggbesiktning och besiktning tills nästa år så den blir skattefri. Men det stämmer inte, för att jag gjorde besiktningen som sagt för en vecka sedan eller två veckor sedan eller sånt. Både regning och besiktning. Och den är gilt till, nu ska vi se här. Den är faktiskt regbesiktning, men ska vi se besiktningen. Den är, hur länge är den godkänd? Den står inte, varför? Jo, där står den. Den är godkänd till 2023, 11.30. Så man behöver inte vänta ända in i sista. Det går att göra det ändå. Det enda är att om jag ställer på den nu så ska jag betala 226 kronor i skatt eller något sånt. Den är ju försäkrad. Men den är inte påställd. Så att jag väntar med påställningen. Jag tänker då fan inte betala ens de 225 spännen till dem. Jävla svinen. De skottar inte ens vägarna. Så är det med det. Och så blir det nu en god jävla kallstart på den också, för jag ska köra ut den. Det ska bli spännande att se hur den här startar. Nu har den stått här som sagt i två veckor. Jag ska bara kolla oljan i den innan jag vrider runt och se hur den, vad den vill med sitt liv. Så, oj, snacka om att de har saltat vägarna. Yes, jag har beställt även lite rolig leksak, eller en rolig grej till den här vita. Så det kommer bli en film om hur jag monterar den, för det har varit visst lite frågor på hur jag har modifierat wastegate-larmen. Men här är en sån. En HX30 som ska på banan här. Nu ska vi se. Kallstart i -2. Nej, nu ljuger jag faktiskt, för det är 1,5. -1,5 ute, och här i garaget så är det kanske på nollan. Jag vet inte. Den är här inte utrustad med sån här utomhustempmätare. Den ni hör, det är vakuumpumpen. Så. Ja. Den startar bra den här med. Går lite väl lågt och oroligt i början. Men visst, den har inte varit igång på två veckor. Så backar vi ut den. Hoppas jag inte kör över mina hundar. Ja. Det ska bli spännande.
spännande att komma tillbaka in i garaget sen med sommardäck på den här blanka isen som är ju här på min uppfart nu. Och det kan lika gärna stå här och tugga lite så den blir lite ljummen. Jag behöver inte stänga av den direkt. Jo. Och så börjar det snua nu igen. Men vad själve fan. Jag står jävla blickstilla. Förresten, jag glömde berätta för er att innan regning så bytte jag även spridarspetsarna till såna här 314. Så nu sitter den 12 på denna här och 314 spridarspetsar. Och sen ska jag på med en Holset HX30. Och min hemmabyggda turbo, vet inte, spara den på hyllan eller sälja den, ingen aning. Men det blir ju sådana mycket vill ha mer ju. För att på hullet så har jag ju 11 mm rotorhuv HX30 och 314 spridare. Så på denna här så blir det då 12 mm huv, 314 spridare, HX30. Sen får vi se vad det ballar. Men så är det. Jag tycker den är så satans fin. Oh, vad jag tycker om min lilla vita. Hej gud. Hej.